Din berättelse slutar här som en billig roman. Ett fantastiskt ögonblick när allt går som det ska. För du vet att det blir riktigt stort. Kommer åkningen gå ut genom taket? Och du vet att det ska sluta. Det skulle gått och filmen skulle fortsätta i all evighet. Men du kommer imorgon kväll? När är det? I övermorgon. Idag, imorgon, idag, igår. Nej, det var. När var imorgon? Idag? Ja, idag. Ja, men allting handlar om att tro. Tror vi på någonting så är det verklighet. Inte sant? Och om tillräckligt många människor tror på en och samma sak så är det verklighet. Men vad är det då som du tror på? Jag tror inte på någonting av det här i alla fall. Men du vet varför. Alltså jag är inte speciellt förtjust i boken som jag skriver nu. Men det känns inte som att det är min bok. Jag hörde någon som sa: "These people are extras. Extra people. Extras are so patient. They just sit. Extras. These humans are extras. Extra humans."